M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine, Wolfie, make me howl at the moon. Man, you're a fine fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Se her, du! Laguna, jag är vilse i ditt hav av skönhet! Du tycker du är sjukt gullig, eller hur, pysen? Ja, rätt så! Det är du inte! Varför måste du vara så barnslig? Laguna, det här matteproblemet borde vara en guppig lek för dig. Vem bryr sig? Jag är den snabbaste genom alla tider! Okej, hon är officiellt helt från vettet. Vad har du gjort med henne? Det spelar ingen roll vems fel det är. Vi måste fixa det här. Hur då? Vi kan börja med att visa hur mycket hon betyder för oss. Det borde göra henne gladare. Jag ska göra någon högljudd galen gest för att hon ska bli påmind om hur mycket hon betyder för mig. Uppdrag Peppa Laguna har härmed inletts. Vi har något till dig. Det är ett helt nytt par skadaskor. Saksamma. Hörru, Laguna, vi har bakat din favorittårta. Fruktkaka med extra choklad och sjögräs med... Vi trodde att du kanske var här. Var är ni med dig så är vi dina bästisar. Berätta för oss. Shh. Att lyssna på vågornas sål får mig att må bättre. Varje århundrade genomgår havet en magnetisk skiftning, vilket får alla oss sjövarelser att genomgå en monstermorfos. Berätta bara hur vi kan fixa det. Frankie, det går inte. Det är en del av mig. Vad kan vi göra då? Vara min vän. Vara där för mig. Lyssna på mig. Och just nu, vara tysta. Jag är rätt glad att Jell inte är med er. Det här är svårt att förklara. Framförallt för en sötvattenkille. Åh nej! Jell! Hej, Laguna!